Nej, men alltså hela målet med det här var ju egentligen att visst, gatumusiker ska uppskattas den här dagen, men i det stora hela så vill ju vi att gatumusiker ska uppskattas varje dag. För om man tittar runt egentligen på en dag, hur många gånger ser man inte en gatumusiker som står vid tunnelbanan eller som står och spelar i någon park? Hur ofta ställer man sig och verkligen lyssnar? Och vi vill att folk verkligen ska börja ta den där pausen, lyssna på musiken och inse vilket otroligt fint vardagsinslag det är. SM för gatumusikanter som vi gjorde förra året blev ju verkligen en jättesuccé, och ibland så vaknar man bara upp och fattar inte riktigt att det kom så mycket människor för att faktiskt uppskatta den här gatumusiken, och att vi var en del av det med inga medel alls i princip, utan bara för att vi tycker att det är så himla roligt. Och det är en väldigt, väldigt fin känsla, och det är väldigt roligt att jobba i ett projekt, så att det kan, alla kan liksom. Det är bara att köra. Man får ju en sån jäkla känsla av folk som ser den på en gång. Hela gatan är ju på ett sätt scenen, så alltså det är så himla häftigt när man väl tar den där första tonen. Nu är det dags att verkligen uppmärksamma gatumusiker. Kom till Plattan och gör världens grymmaste flashmob med oss lördagen den klockan. Vi ses där. Det gör vi.